Ja men hallå där allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Så klockan har precis slagit 7 och vi fick en rätt så nice SBC faktiskt. Nämligen en ny partybag SBC. Jag tänkte att men vi loggar in och så skickar vi iväg en sån SBC. Vi gör den bara. Det är klart. Ni vill se det, vi levererar. Så är det. Jag hoppas i alla fall att ni kommer gilla videon, och gör ni det här får ni gärna slänga en tumme upp. Och glöm inte heller att prenumerera på kanalen och slå på ringklockan. Det uppskattas jättemycket. Ja men sådär då, vi hoppar in i SBCs. Och jag vet inte riktigt vad som krävs för Portbang. Och titta här då, vi har även fått Gervinho. 5 finter, 3 i fel fot. High low. Jäklar, 98 rörlighet. 87 i avslut, 84 i skottkraft. Lite lågt faktiskt, lite lågt. Han är snabb, riktigt snabb. Men vad tycker ni? Kommer ni göra honom? Kommer ni göra honom? Jag kommer tyvärr inte göra honom. Lite låg kyla också. Så att, nej, Gervinho, Gervinho, Guasi. Vi tackar nej. Vi tackar nej. Men vi går över till Foot Birthday Partypåse. Där har vi en. Där har vi en. Vi hoppar in i den här. Och vad behöver vi då ha? Jo, vi behöver en team of the week. 84 betyg och 50 kemi. Ja, men det är väl nice. Det är väl nice. Vi ser här vad vi har för team of the week. Ja, vi har Calhanoglu. Vi slänger in Calhanoglu här. Så Calhanoglu fick vi i våra spelarval. Och ni som inte har tittat på den, in och kika. Men vi ska väl titta lite vad vi har för untradable kort. Vi slänger in Brozovic. Han får en liten fin länk med Calhanoglu. Vi fick honom som sagt i våra 50 spelarval. Vi slänger in Icardi här också. Och som sagt, vi kör bara untradable att börja med. Ska vi se här, Pissi. Ja, Pissi kan man väl alltid slänga in. Han får ju tyvärr inga länkar där, men det kanske funkar. Ska vi se här om vi har några andra Serie A-spelare vi kan slänga in. Det ser ju, vårt klubb är riktigt, riktigt tom just nu. Den, ja, vi har rätt så mycket 83 dock, men kanske Nainggolan. Lite dålig kemi dock. 2 i kemi får Nainggolan. Men, vi slänger in Di Maria så får han en perfect länk med Icardi. Det blir faktiskt riktigt under. Och sen ser vi om vi har några andra fina anfallare här. Det såg ju rätt så... kasta in Carlos Vela istället. Det blir bra. Det blir riktigt bra. Vänster yttra då? Där ser ju... ja, Kostic. Kostic funkar, absolut. Se om vi har någon försvarare då kanske. Som kan... nej, League One. Se om man har några försvarare vi kan länka honom med. Kolarov. Är de samma nation kanske? Nej, vi slänger in en Lucas Hernandez där. Det blir riktigt dunder. Det blir dunder. Och killar, har ni öppnat den här? Ni kan väl kommentera. Säga vad ni har fått. Slänger in Akunga här. Så kan vi ha lite andra... lite andra... vad heter det? Lite andra La Liga-spelare. Vi slänger i alla fall in Rui Patricio. Jene får en liten fin länk med Akunga. Och vi har just nu prick 50 kemi. Så nu behöver vi bara öka betyget. Se här vad vi ska slänga in. Vi slänger in Pissi. Ah, 49 kemi. Där har vi löst. Vi ska väl bara se här om vi kan dra ner betyget lite. Vi har då lagt in en 83, en 82 och en 81 på bänken. Nu ska vi se här om vi kan få ner betyget lite. Det där funkar ju jättebra. Det funkar ju också riktigt bra. Ska vi se här om vi kan få in Vasslika också. Nej, 83 betyg. Vi behöver Dubravka där uppe. Jajamän, 84 i betyg. Så här ser laget ut och alla är som sagt untradable, vilket är galet nice. Och vi har ju öppnat lite partybag-påsar tidigare. Och senast så fick vi headliner Lozano, vilket är riktigt, riktigt nice. Han går ju för en jäkla massa, så att ja... hoppas att vi kan toppa det. I alla fall minst lika bra. Det är vad vi begär. Men vi skickar väl in det här laget i alla fall. Det blir skitbra. Det blir... där har vi en. Fotföljelse. Partypåse. Åh, vad bra.
Och så har vi då fått vårat 125K-pack. Jajamän, vi fick det lite senare än vad ni fick på konsol, men ja. Vi får i alla fall ett 125K-pack, vilket kommer vi... Ja, vi öppnar det samtidigt som partypåsen, eller ja, vi öppnar det innan. Såklart. Men vi kör väl igång, vi öppnar det här. Vad är det här? Lewandowski. Past and present, Bayern München. Det blir till helgen, det blir det. Men... vi struntar redan nu och öppnar vårat 125K-pack. Kom igen nu då. Kan jag i alla fall få en walkout? Åh, men herregud. Det här är alltså ett 125K-pack. Det är det bästa packet man kan öppna. Och kostar det typ 250 kronor. Och vi får Yilmaz. Vi får Yilmaz. Och hoppas på lite andra högratade i alla fall. Är det ett skämt? Vänta nu killar, nu tjejer, nu ska vi räkna hur många boards. Vi får alltså 2 stycken. Amen, herregud. Vi får alltså 2 boards där. 250 kronor för 2 boards. Och det är också bara en 83a. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt, EA. Vi får i alla fall en jäkla massa kort som vi kan lägga in. Ja, vi har ju som sagt rensat hela klubben inför spelarvalen. Men nu så... vi fyller på med lite kort. Och vi snabbsäljer det där. Så där har vi då vår lilla fina partypåse här i butiken. Och jag tänker att vi ska göra en liten roulette. En korttypsroulette. Det ska vi göra. Det kommer bli fint. Så vad kan vi få då? Vi kan få en regelbrytare. Road to the final. Rekordman. Team of the group stage. Freeze. Headliners. Future stars. Tänk om eller put birthday. Så vi vill ha... rekordman är ju det absolut sämsta. Det är ju liksom... ja, Mbappé. Visst. Mbappé finns. Och sen finns det även Van Dijk. Men... inte svinbra. Regelbrytare, det är väl... nej, regelbrytare är faktiskt ännu sämre faktiskt. Det är riktigt katastrof. Så jag tänker så här nu. Vi ska dra för något. Vi drar helvild. Vi tar och öppnar det här. Och sen så... går vi igenom. Kör vi rouletten. Lego. Vad tar vi först då? Jo, vi tar väl regelbrytare. Och här hoppas vi absolut inte. Det här vore en mardröm. Det här vore en mardröm. Naki Williams och Mukiele. Ingen av dem. Vad går vi på sen då? Vilken sa vi att... vilken var näst sämst? Vilken var näst sämst? Rekordman. En Mbappé här hade suttit riktigt fint då. Ingen rekordman. Ingen rekordman. Vem kan vi ha annars? Vem kan vi ha annars? Kan det vara en... kan det vara en future star? Lunin. Nej, det är bara Lunin vi har där. Det är bara Lunin. Kan det vara en freeze då? Kan det vara en freeze? Volland. Kan det kanske vara en tänk om då? Tänk om plus. Vad är detta? Kan det vara en tänk om? Nej. Vi får alltså Yuri Berichiche. Åh, nej. Jag visste att det var en duplikat, tyvärr. Vi får då alltså Yuri Berichiche. Jag vet inte riktigt vilka andra duplikats det kunde ha blivit, men... ja, det blir Yuri Berichiche i alla fall. Det blir Yuri Berichiche. Vad går han för? Inte för att vi kan sälja honom. Han går alltså... för 200. Han går för 200. Ja, men det får vi väl ändå vara helt okej nöjda med ändå. Eller vad tycker ni? Ni kan väl kommentera vad ni tycker om det var värt eller inte att göra den här. Men som sagt, det är alltid kul med lite partybags. Hoppas i alla fall att ni har gillat videon. Och har ni gjort det får ni gärna slänga en tumme upp. Och glöm inte heller att prenumerera på kanalen. Och slå på ringklockan. Ni får en jättefin post nu, killar och tjejer. Och ha en trevlig helg. Så ses vi i nästa video. Hallå, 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 hallå.